Bella, The Mountain Reborn här och det är dags för Rileys del i alla mina kläder. Så det är alltså Rileys storlek och, men hörru du, kan du sluta nu? Det var en katt som håller på att leka med allting som man inte ska leka med just nu. Till exempel Rileys egna katt och hennes hårspännen. Så hörs det lite i bakgrunden så är det är han som leker helt enkelt. Det är så när man har djur i. Men nu får inte ha sönder hennes rumpbyxor. Där går gränsen faktiskt. Ta den där om du vill ha. Jag tycker inte att du behöver äta så. Så ta den här om du vill ha någonting att leka med. Hur som helst så är det dags för Rileys kläder. Och jag trodde inte att jag skulle rensa bort en enda grej från henne. Men det blev faktiskt nästan en hel påse med kläder som jag bara ska göra mig av med. De kommer jag inte ihåg att sälja. Skänk bort dem eller någonting. Men nu är det dags för hennes kläder då. Och jag tänkte att jag börjar med kjolar. Som jag hade en hel del. Många av de här kläderna använder jag inte. Jag vet inte. Aldrig använt. Många klänningar och sånt har fortfarande prislappar på. Så jag måste ordna det. När jag äntligen flyttar sen så ska jag hänga upp alla kläder. Eller alla klänningar i alla fall. Till Riley och Charlie. Och då kommer jag se dem lite mer. Som den här till exempel. Den är aldrig använd. Den är ju jättefin. Konstigt. Den är jeanskjol. Den här vet jag inte. Den just nu använder jag den här med som underkjol. Jag hade någon tanke att hon skulle dansa ballett. Men det gick inte så bra. Hon har en sån här Leo Tress eller vad heter det. Sen bara lite grejer också som kommer synas. Det var kjolar. Och så tänkte jag att vi skulle ta två baskers. Min favorit. Och sen har hon en till. Sen tar vi byxor och shorts. Och då hon är så stor så får jag göra liksom tvärtom nu. Att jag tar fram ett plagg istället för att ta bort det. Så det här är lite shorts. De här är bra för de här täcker precis. För hon har ben upp till knäna. Och sen från knäna upp till revbenen ungefär. Är tygkropp. Så de passar precis. Och de här vet jag inte heller varför hon aldrig har använt. Konstigt. Konstigt. De här fick jag med henne. Ska se. Kommer snart. Men jag har aldrig vågat använda dem för de är svarta. Och svarta inuti. Nej det är de inte. De är röda inuti. Då är frågan varför jag inte använt dem. Är det så att de är röda hela vägen? Ja. Då vet jag inte varför jag inte använt dem. Jag trodde att de var svarta inuti. Här i alla fall. Så. Aldrig använt för att de är svarta inuti och färgar av sig. Och jag vet inte om jag har sagt det förut. Men man kan göra ett trick. Man tar lite vatten på inuti. Och sen så tar man emot något vitt. Till exempel en vägg. Fast det ska man såklart inte göra. Eller papper eller någonting. Så kan man se om man färgar av sig. Och gör de där så måste man tvätta dem jättenoga innan man har på rivorna. Och sen sist ett par bara strumpbyxor. Så. Men du, han är på busmör idag. Nej, men det var min hand. Sen har vi tröjor. Här är bara en vit tröja också, aldrig använd. Den här hade en fläck, se. Får se om det går att ta bort den. Ja, det men du. Du kommer att ramla ner. Ta den då. Fortsätt lek med den. Dansa. Rosa tror jag. Och den här har ni sett en miljon gånger. Men snälla du. Hello Kitty. Snart får du inte vara här längre. Med monster på. Och sen har jag skjortan. Eller en skjorta.
Och sen har jag den här då, som jag pratade om, ballettdressen. Som sagt, hon har aldrig använt den. Så jag vet inte om jag ska spara eller inte. Sen var det ju meningen att det skulle vara lite så här. Du förstör liksom. Din gris. Din gris. Och nu är det dags för klänningar, så jag får göra lite så likadant som med byxorna. Och här är det flera plagg som hon aldrig har använt. Släpp. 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 Men snälla någon. Jag kom precis på varför jag inte ska ha katt. Det är inte min katt, jag är kattvakt. Så här har vi en som aldrig använt. Med kaniner på. Den har väl mer ett nattlinne skulle jag väl säga. Än någonting annat. Här har vi en katt på. Jag tror hon har använt den här en gång. Så det blir skönt sen när jag får upp alla klänningar och faktiskt ser vad hon har och inte har. Och sådär. Här har vi en med en ficka här fram. Det här var faktiskt en av mina absoluta favoriter. Den är väldigt, väldigt enkel. För den är bara blå med prickar på. Men, ja. Och den här har hon inte heller använt. Och jag vet inte varför. Kanske hon får ha den när det är Pride sen. Sommar. I min stad, alltså. Den här är däremot jättefin. Men snälla någon! Du kommer förstöra alla mina klänningar till Riley. Skickar jag en räkning till din matte. Den här tycker jag också jättemycket om. För den är rosa, så den är vita prickar och hjärtan på. Så den tycker jag är fin. En till med fjärilar. Och de här klänningarna har jag massor utav. För att de kostar 49, typ 50 kronor, 49,90 tror jag de kostar. Och det, ibland är det 3 för 2 och sådär på de här klänningarna. Så därför har jag en hel del, för att de är billiga att köpa. Sen har vi den här som är en av mina absoluta favoriter till Riley. Och den här var såhär, jag gick och kollade efter den flera månader när jag skulle beställa henne. Eller när jag hade beställt henne. Och jag bara gick och kollade på den, men den kostade 3,99 och bara såhär, nej. Och så gick jag in på, jag tror det är Kappa eller Lindex. Lindex. Och sen gick jag in på Lindex en dag, typ precis innan hon kom hem. Och så gick, kollade jag, och då var den på rea. Så jag hade lite tur. Och då kostade den typ 100 kronor istället för 3,99. Här är också en som jag aldrig har använt. En katt. Hon har många saker med katter. Om det är någon som skaffar en katt så är det Riley som fått hand om det. Det är hon som verkar gilla katter i den här familjen. Skoja alltså. Den här har jag förresten aldrig heller använt, en svart riktiga. Här har vi någon sommarklänning. Den här köpte jag typ tills när hon kom hem. Så den här är en av de äldsta jag har till henne. Som har köpt nya. Sen har jag några som köpt av begagnade och de har ju ingen aning om när de är ifrån. Typ den här. Men jag köper sällan kläder begagnade till henne. För att storlek 110-116 kan de ha så himla länge barn. Så kläderna är oftast väldigt, väldigt slitna. Och då vill jag inte ha dem. Då köper jag hellre nya till henne. Lite färre plagg, men den här kom hon hem med. Den här är en av mina favoriter också senare. Men den har jag inte köpt själv. Likadan som den här. Och jag fick en fråga en gång. Om jag bara skulle välja ett plagg. Och spara. Om jag bara fick spara ett enda plagg. Och då tror jag att jag skulle spara den här till Riley. För den här är min absoluta favorit. Så!
det var alla kläder som jag har till Riley. Tack så jättemycket för att ni har kollat, så hörs vi en annan dag. Hejdå!